Hej! Då är det dags för tillämpningar med Pythagoras sats. Med tillämpningar menas det att du inte genast kanske har en klar bild med en rätvinklig triangel, utan du måste själv fundera ut att var finns den här rätvinkliga triangeln som du ska använda och sen då lösa med hjälp av Pythagoras sats. Här kommer då två stycken exempel. En likvänd triangel har basen 12 cm och sidan är 7 cm. Och du ska alltså räkna ut vad är höjden i triangeln. Om det inte finns en bild, så rita en bild. Nu ritar jag en skiss. Det vill säga jag ritar inte exakta måtten, utan ritar bara tillräckligt mycket så att jag ska få ett hum om hur uppgiften egentligen ser ut. Och för att visa det så skriver jag också bredvid en skiss för att visa att jag vet att det inte kanske är riktigt perfekt ritat. Och skriv in den information du har, den likbent. Alltså två ben som är lika långa. Den har en bas som är 12 cm och sidorna är 7 cm. Och frågan är höjden. Vad är höjden i triangeln? När man ritar in höjd i en triangel som är likbent så kommer höjden, det är ju den som står 90 graders vinkel mot basen, så den kommer att halvera den här basen. Det vill säga den här sidan är lika lång som den här. Det vill säga nu får du en, om du struntar i att titta på den där sidan av din triangel, så har du alltså en rättvinklig triangel här. Där det där måttet är 12 cm delat på 2, alltså 6 cm. Det här måste finnas med för du får inte använda 6 cm för det är ett mått som inte finns i uppgiften. Så behöver du räkna ut någonting för att kunna använda Pythagoras sats så måste du skriva ut att vad du har gjort. Och det är höjden vi ska räkna ut. Och då använder jag mig av Pythagoras sats. Höjden, det är ena kateten. 6 cm är den andra kateten. Och det ska bli lika med 7 kvadrat. Räkna kvadraterna. Sen tar vi och subtraherar bort 36. Så får att höjden i kvadrat är lika med 13. Och sen tar vi kvadratroten på det. Så höjden blir plus minus, men eftersom den frågan höjd så kan det inte vara ett negativt tal. 3,605 och så vidare. Så jag har två gällande siffror och en gällande siffra så att jag kan bara ge svaret som två gällande siffror. Och sen skriver du i svaret skriver du med enheten så att höjden är 3,6. Centimeter. Det var den första. I den andra så är uppgiften att jag har en liksidig triangel. Den har basen 8 cm och jag ska räkna ut arean. Formeln för arean. Arean är lika med basen gånger höjden delat med 2. Jag vet basen 8 cm men jag vet inte höjden så höjden måste jag räkna ut. Igen, om det inte finns en bild så rita en bild. Det underlättar att veta hur du ska ställa upp med hjälp av Pythagoras sats. Liksidig. Alla sidor är lika långa. Alla sidor är 8 cm. Och igen, det här är fråga om en skiss. Det är inte 8 cm, den är inte heller exakt liksidig. För att kunna räkna ut arean så behöver jag också veta vad är höjden. Precis som i förra uppgiften. Höjden. 90 graders vinkel med basen. Den behöver jag räkna ut. Och den kan jag göra med hjälp av Pythagoras sats. Här har vi höjden. Där har vi hypotenusan som 8 cm. Och den där kateten där. Den är hälften av basen. Det vill säga 8 cm delat på 2. Det vill säga 4 cm. Och nu kan jag använda med Pythagoras sats. Jag får höjden i kvadrat. Plus kateten där i kvadrat. Är lika med hypotenusan i kvadrat. Så höjden i kvadrat plus 16 lika med 64. Subtrahera bort 16 så får jag att höjden i kvadrat är lika med 48. Och sen kvadratroten på det. Så höjden är plus minus. Kan inte vara ett negativt tal så sätt innanför parentes. Kvadratroten av 48. Den här gången räknar jag inte ut nu att vad är kvadratroten av 48. För det är inte höjden som är det som frågas efter, utan det frågas efter arean. Så lämna det så här eftersom
Annars så får du ett någonting som du måste avrunda eller jättemycket decimaler att hålla reda på. Så lämna det som kvadratroten av 48. Och då lägger jag in det jag vet i min formel. Jag vet att basen, kom ihåg hela basen, 8 cm. Höjden är kvadratroten av 48 cm. Och sen delat med 2. Lägger det här nu in på räknemaskinen så får jag 27,712 och så vidare kvadratcentimeter. Alltså ungefär 28 kvadratcentimeter är arean på den där triangeln. Lycka till med tillämpningarna!